Stefan Arora Jonsson. Jag är professor i företagsekonomi i Uppsala universitet. Jag är också ledamot i Sveriges Unga Akademi. Jag forskar om konkurrens, hur man organiserar konkurrens och vad konkurrens gör med organisationer och organiserande. Konkurrens är ju ett styrmedel, används som styrmedel inom en väldigt stor del av samhället idag, och mycket av det användandet bygger på förgivetagna idéer om att konkurrens leder till ökad effektivitet, till innovation och så vidare. Men vi vet faktiskt väldigt lite om vad konkurrens faktiskt gör med organisationen. Så det här är egentligen en slags företagsekonomisk grundforskning på sätt och vis. För vi tar oss an ett av de centrala och grundläggande begreppen inom både ekonomisk teori och bredare inom samhället, och försöker förstå och utveckla modeller kring det här begreppet. De forskningspolitiskt ansvariga har faktiskt tagit en del ansvar. Man har lanserat nya typer av stöd som riktar sig just till yngre forskare för att kunna ge möjlighet åt ett fåtal, men ändå ett par yngre forskare, att kunna etablera sig som självgående forskare. Ett annat som inte bara påverkar förutsättningarna för yngre forskare utan värnar om grundforskningens status på ett sätt, är ju VR:s beslut att utöka inom vissa områden stödlängden till exempel 5 år. Det gör att trots att man måste söka bidrag så söker man för en längre tid, och det ger större frihetsgrader när man sen ska forska. Den är inte så bra som den borde kunna vara. Och det tror jag har att göra med att inom akademin så finns det är inte meriterande att ha varit ute i den andra världen. Det ses ofta som bortkastad tid, i den meningen att det ger inte meriteringspoäng genom att man har inte undervisat, man har inte handlat och man har inte nödvändigtvis publicerat. Samtidigt så tror jag att det är otroligt viktigt för både den individuella forskaren men även forskarsamhället att människor faktiskt går emellan. Det är viktigt för oss som akademi, men det är även viktigt för världen runt omkring att se vad någon som är forskarutbildad eller en aktiv forskare faktiskt kan bidra med i diskussioner och utvecklingar och sånt. Det är att vi har ett fortsatt starkt stöd för grundforskningen och grundforskningens integritet i Sverige. Det är inte möjligt, och det är inte fruktbart heller, tror jag, att tro att man kan veta exakt vilken kunskapsutveckling som kommer att bli nyttig. Jag tror också på att det finns en inneboende spänning mellan att ha korta och långa mål för forskning och forskningsprojekt. För om man släpper det hela fritt på något vis så kommer antagligen tillämpad forskning att till stor del tränga ut grundforskning, på grund av att det ofta är kortare tidsperspektiv och därigenom lättare att motivera. Jag är nog vad man kan kalla en learning curve junkie. Jag tror att det är någonting som många av oss som är forskare faktiskt delar, att det är inte kul om man inte får befinna sig i den här uppförsbacken att liksom känna att nu lär man sig nya grejer och så vidare. Ja, jag tror det är det.